Okej, Mikael Löfgren, hej. Du har varit med och gett ut en bok på Nätverkstan om Sara Telvo som höll en föreläsning på Samtidskonstdagarna. Hur har arbetet med boken varit? Ja, nej, men det har varit väldigt spännande. Detta är ju en rapport som Sara skrev för 2 år sedan. 2011 kom den på engelska och heter Size Matters. Vi har gett den svenska titeln Storleken spelar roll på svenska. Och den handlar ju om små konstorganisationers betydelse i konstlivet i allmänhet och också för kulturlivet i stort, kan man säga. Vilken betydelse har den haft i England och tror ni att den får en liknande betydelse i Sverige? Ja, vi har ju som sagt nu översatt den och dessutom så har jag fått uppdraget att försöka åstadkomma någonting liknande, alltså en liknande rapport i det svenska sammanhanget. I England så väckte ju den här boken stor uppmärksamhet och en livlig debatt och förhoppningsvis kommer detsamma att hända här. Alltså en av de saker som Sara lyfter fram och som är väldigt nu omtalad och så där, som många har tagit till sig, är ett begrepp som på svenska har fått namnet uppskjutet värde. Det vill säga att små konstorganisationer är de som kanske plockar fram de unga talangerna som sen blir stora i konstvärlden. Men de får sällan tillgodoräkna sig så att säga, mervärdet av den där uppmärksamheten. Utan istället så är det de stora konstinstitutionerna som så att säga, plockar hem poängen. Finns det några tips hur man kan göra för att det här uppskjutna värdet ska hamna närmare de som har skapat konsten från början? Är det boken handlar kanske om det? Ja, nej, det finns väl inget direkt tips, men däremot så ger ju Sara genom sitt perspektiv hon kommer med ett argument kan man säga för varför man bör betrakta konstlivet inte så isolerat i sina delar utan att man ser det mer som en helhet, både rumsligt, alltså samspelet mellan stora och små konstinstitutioner, men också tidsligt, alltså att man inte är så nufixerad utan att man ser att en insats idag kanske ger effekt om 20 år. Okej, jag vet att du ska vidare på teater ikväll, så tack så mycket. Ja. Tack så mycket. Hej. Toppen. Jag ska gå och ta en sån. Ja, men jag pratade med nätverkstan innan. Så.